Anders Giske. Sa jag det rätt? Giske? Ja, vad är det för sorts efternamn? Tyskt. Tyskt? Ja, men nu bor du i Bankeryd. Ja. Vi konstaterar att Göran Hägglund har flyttat därifrån. Det har han. Ja. Ja, det var det vi tänkte säga. Och gratulera till att du snart kommer bli lite rikare. Varsågod och ta en låt. Ja, vi ska ta den där. Åh, det var lite på uppstuds där vad det var. Ja, man får ju tro på något. Ja, det har du helt rätt. Något får man tro på ändå. Det är bara att börja skrapa. Ja. Det var en så rolig idé att ni själva... Man kan ju köpa såna här färdiga adventskalendrar nu för tiden med trisslotter. Men ni hade sparat ihop under året. Så ni kunde få en egen. Vi bytte in till december så har vi en varje dag. Perfekt. Gör en trisslott varje dag. Vilken dag var det som du vann det här då? 13. Ah, det är som en tanke. Varsågod och skrapa. Får vi se om den fortfarande stämmer. 13. Mm. Ja, en hundring har du ju kammat hem. Ja, det jag vet. Inte så dumt. Vad står på önskelistan då att köpa? Det beror ju på vad det blir i slutändet. Ja, skrapa på. Vi får se. Ja, det... 2 på 5 miljoner. Nu kommer hundringen där. Ja, någon hundring kommer ju i alla fall. Nej, inte där. Aha. Ska det avslutas med 200? Här kommer det. Ja, där kommer ja, där kom en sån. Så kommer den upp. Nej, är det? Nej, men en 500 000. Du, det var ju så du sa. En husbil, 500 000, sa du. Nu är det bara att göra frugan till lags liksom, och köpa en husbil. Var det hon som vill ha en husbil? Ja. Definitivt. Grattis till frugan. Tack så mycket. Vad kul. Tack så mycket. Var ska ni åka någonstans för att ropa? Nej, solkusten tror jag kanske. Ja, den är väl inte så dum. Ja, vad kul. Ja, jätteskönt. Stort grattis. Tack så mycket. Då,